Visst är det härligt med all ny teknik? Appar, film och spel, eller vad de nu gör. Där inne i deras egna lilla värld. En värld ibland bortom tid och rum, där sittställningen lätt glöms bort. Stöd för armar, rygg och nacke är att rekommendera. Och framförallt, sitt inte för länge. Att återigen slukas upp av teknikens värld kan medföra att man glömmer av hur det var med stödet. Att sitta med en imponerande 60 graders framåtböjning av huvud och nacke motsvarar en belastning på ungefär 27 kilo, som i sin tur motsvarar vikten av en genomsnittlig 9-åring. Vill du ha fler tips och råd om hur du kan lätta tyngden från dina axlar? Besök naprapater.se för fler tips och mer information. Sveriges naprapater, för din skull.